livet. Nej. Nej. Stopp, stopp. Jag var bara löp nu. Nej, vad gör du? Vad gör du? Åh, du är så dålig, Jones. Du är så dålig. Du är så dålig, du har sabbat hela matchen. Nej. Nej, det är över. Nej, det sista. Det sista. Varför tar du inte den, Jones? Spela. Ja, Jones, du är sämst. Alltså, du är riktigt dålig. Nej. Nej. Nej! Men inte slut än.